Ut i skogen igen. Det var inte så farligt när man kom in i skogen. Det var lite planare, lite mindre grus för stigar. Här visserligen lite stug. Kan inte prata ordentligt. Men kul är det. Nu springer jag lite längre förra gången. Och innan så drack jag 10 bananer och bladspenat, babyspenat. Mixade 1000 kalorier ungefär. Och då känner man sig lite pepp. Yes. Så jag antar jag kommer springa nu kanske en 7 kilometer, 8 kilometer. Lite mindre kanske. Får se. Yes, kör vi!